Hejsan, i den här filmen tänkte jag jämföra två talsystem, eller tre talsystem med varandra. Och den vänder sig till årskurs 7, matematik, där vi håller på med talsystemet. Och det är jätteviktigt att förstå. Förstår man inte talsystemen så kan man inte räkna överhuvudtaget. Och vårt talsystem, det heter bas 10, eller decimalsystemet. Ibland säger man lite slarvigt 10-systemet. Men vi ska börja med att titta på vad bas, ordet bas kommer ifrån, och det är ett potensuttryck. Det har ni där. Där står det 2 upphöjt till 3. Då är siffran 2 bas och siffran 3 exponent. Och hela det här uttrycket 2 upphöjt till 3 kallas för en potens. Som betyder att jag ska ta 2 gånger sig själv, alltså gånger 2. Gånger 2 igen, 3 gånger. Så det kommer se ut så här. Och svaret på den här potensen är då 8. Det är alltså inte 2 gånger 3, utan det är 2 upphöjt till 3. Vi stänger ner den här sliden och så tar vi en annan potens. Vi kan ha en annan bas, till exempel basen 4. Sådär. Och så kan vi ta upphöjt till 2, exponenten 2. Då betyder det att jag ska ta 4 gånger 4. 4 gånger sig själv, 2 gånger. Inte 4 gånger 2. Det där blir 16. Och våra talsystem då, det har ju basen 10. Så om jag till exempel tar 10 upphöjt till 5, det blir ett väldigt stort tal. Som inte är 50, utan 10 gånger 10. Jag har tagit det 2 gånger, gånger 10, 3 gånger, gånger 10. Gånger 10. Det där blir 100 och sen 1000. 10 000, det blir 100 000. 10 upphöjt till 5. Ja, det var lite om vad en bas är och en potens och en exponent. Nu tittar vi på talsystemet och vårt talsystem ser ut så här. Och nu ser ni också kanske varför jag visade det här med potenserna. För längst bort här har vi ental. Och det är 10 upphöjt till 0. Och det gick jag inte in och förklarade vad det var. Det är lätt att tro att det är 0. Men ni får gilla läget här. 10 upphöjt till 0 är alltid 1. En bas upphöjt till exponenten 0 är alltid 1. Så om det står 5 upphöjt till 0 så är det också 1. Eller 8 upphöjt till 0, det är också 1. Eller 2 upphöjt till 0, det är 1. Så det betyder inte 0, utan alltid 1. Nästa är lättare att förstå. 10 upphöjt till 1, det är en 10. Då kommer våra 10-tal här. Så vi har ental, 10-tal. Alltså 10 mer hit. Och nästa steg blir 100-tal. Och det är 10 upphöjt till 2, alltså 10 gånger 10 som blir 100. Och sen har vi här tusental, det är 10 upphöjt till 3. 10 gånger 10 gånger 10, det är 1000. Och så fortsätter vi 10 000-tal, 10 upphöjt till 4, det är 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Man kan också gå åt andra hållet. Och då får vi negativa exponenter, 10 upphöjt till minus 1, som är samma sak som 1 delat på 10 upphöjt till 1. Men den matten sparar vi till 7:an, eller 8:an, 9:an kanske. Så att vi inte krånglar till det för mycket. Vi håller oss på den här sidan av decimaltecknet. Ental, tiotal, hundratal, tusental och tiotusental. Så ja, då ska vi då fylla det här systemet med våra siffror. Och vi tror att det, våra siffror kommer från att vi har 10 fingrar. Och då betyder det att vi skulle ha 10 siffror. Så jag börjar med att skriva här. Siffran 1. 2, 3, 4, 5. Handens ena hand. Och sen andra handen. 6, 7, 8, 9. Och nu inträffar något. Det finns ju liksom inte siffran 10, utan vi skriver 10 med hjälp av talet 0. Och då gör vi så här att vi puttar fram ettan hit i vår tabell. Och så lägger vi en nolla bakom på entalet. Så här står det nu ett tiotal, sådär, oj,
fortfarande. Här står det nu ett tiotal som är värt 10 plus 0 ental, alltså siffran 10. Så om jag nu vill skriva ett annat större tal till exempel. Får jag gå tillbaka igen? Om jag vill skriva till exempel talet 3020. Så betyder det att jag har 0 ental, jag har 2 tiotal och de är ju värda 20. Och sen har jag 0 hundratal och så har jag 3000-tal som är värt 3000. Så det blir då 3020 som det står här i tabellen. Så siffrans plats är jätteviktig. Och det är där som betydelsen av nollan kommer in. För nollan gör ju att vi kan flytta fram siffror. Eller flytta bak om vi går åt andra hållet i, av decimalkommat. Så vi kan flytta siffrorna och då ändras värdet. Och det är väldigt viktigt. Men vi har 10 siffror. Där nollan då räknas som, där man kan säga den tionde siffran. Förmodligen för att vi har 10 fingrar. Och då kan man ju fundera, går det bara att räkna så här? Nej, det går att räkna på andra sätt med andra baser. Som en maskin till exempel, den har inga fingrar alls. Och den använder sig av bas 2. Så låt oss titta lite närmare på bas 2. Även kallat det binära talsystemet. Och till att börja med så finns det bara 2 siffror. Och det är 0. Som då oftast betyder ingen ström. Och 1 betyder ström på. Så de 2 siffrorna har vi. Och med hjälp av 0 och 1 så kan vi skriva precis lika många tal som i 10-systemet. Fast det blir lite krångligare för oss men inte för maskinen. För de är väldigt duktiga på att se stora tal. Liksom massa nollor och ettor och inga problem att räkna det. Men för oss kan det bli krångligt när det blir för stort. Och vi ska inte krångla till det här utan vi ska titta på de 10 första talen i vårat system. Så då skriver jag upp dem. Vi börjar med 1. Och så skriver jag, vi ska se om jag kan göra lite mindre. Jag skriver en liten 10 här under. Det betyder i våra talsystem. Och sen tittar vi på 2 i våra talsystem. Och så, det var en dålig färg. Vi tar svart på den också. Va? Så här. Och så tittar vi på 3. I bas 10. 4. Fem. Som ser ut som en sexa. Gör det så här. 5. I bas 10. 6. I bas 10. 7. Ta 10 också. I bas 10. Sen kan vi ta några högre nummer. För er som har förstått det. Men vi börjar med de där. Så byter vi färg nu till bas 2. Vi gör bas 2 blå. Ja, siffran 1 finns ju i det binära talsystemet. Vi har ju siffran 0 och 1. Så vi kan skriva en 1, etta och det hamnar på ental. Där. Så 1 är samma sak i bas 2. Byter vi färg på den också. Skriver en liten 2 här under. 1 och 1 är samma sak. Ja, men hur skriver vi 2 då? Jo, då försöker vi komma så nära 2 som möjligt i vår tabell. Och det blir ju ett tvåtal som vi har här. Så jag skriver en etta där. Och jag måste på något sätt visa att det är tvåtalets plats den är på. Och det gör jag precis som i vårt system genom att lägga nolla bakom. Jag puttar fram den. Så 10 betyder 2 i våra talsystem. 10 i det binära talsystemet betyder 2. Den får alltså inte skriva siffran 2 för den har inte siffran 2. Då tittar vi på 3. Och 3 finns inte i vår tabell. Nästa tal är 4-tal, alltså det är 2 gånger mer varje hopp i tabellen.
Men vi kan ju ta ett tvåtal som är värt 2 plus ett ental som är värt 1. 2 plus 1 är 3, alltså blir 11 i bas 2. Samma sak som 3 i vårt system. Ja, hur är det med 4 då? Den är lite lättare. För vi har ett fyrtal där. Om vi sätter en etta där, då har vi redan ett fyrtal. Och då måste vi visa det genom att lägga noll bakom. Så 4 är 100 i bas 2. 5. Fundera själv en stund på 5 innan jag skriver ut det. Du ska alltså försöka komma så nära 5 som möjligt i tabellen. Så du kan inte sätta något på 8-tal. Men man kan sätta ett 4-tal. Okej, nu har jag 4. Jag kan inte sätta något i 2-tal för då skulle det bli 6. Alltså lägger jag nolla där. Jag har fortfarande 4 nu. Och ett ental, för 4 plus 1 är 5. Så 101 i bas 2 är samma sak som 5 i våra talsystem. Hur gör vi med siffran 6? Åttatal är för mycket. Jag tar ett fyrtal. Jag tar ett tvåtal och nu har jag 6, för 4 plus 2 är 6. Då måste jag markera att jag inte ska ha några ental. Plus att jag måste putta fram ettorna så att de hamnar i fyrtal och tvåtal. Så 110 i bas 2 är samma sak som 6 i bas 10. 7. Ja, inga åttatal. Vi tar ett fyrtal. En etta där. Vi tar ett tvåtal. Nu har vi 4 plus 2 är 6. Och vi tar ett ental. Så den där blir 1, 1, 1 i bas 2. 8:an, den är inte så svår. Det är ju ett åttatal. Då sätter jag en etta där. Och så visar jag att den är där genom att lägga nollor efter. Här ser ni nollans betydelse även för en maskin. I siffran 0, otroligt viktig. Den puttar fram ettan till åttatalets position. Så 1000 är värt 8 på maskinspråk. 9:an. Behöver jag inte sudda ut allt. Det är bara att lägga till ett ental till där. Och då sätter jag en etta där. Det är samma sak som 1001 i bas 2. Och slutligen 10:an. Ja, kan vara kvar på mitt 8-tal. Oj, och så suddar jag ut här. För att om jag sätter den på 16-tal blir det för mycket. Jag sätter ett 8-tal och sen att lägga till 2 är ju smart. Då får jag 10. Så då har jag 0 4-tal, annars skulle jag få 12. 1 2-tal och nu har jag 10. Och 0 1-tal, så det där blir 1 0 1 0 i bas 2. Okej, då vänder vi lite på det. För vi har ju, vår tabell är lite större så jag kan skriva ett tal i binärt och så listar vi ut vad det är värt. Om jag skriver så här till exempel 1 0 1 0 1. Vad är det värt? Och då är det vitsen här med att ha just den här tabellen så att man kan se. Ja, vi har ju ett 16-tal. Då skriver jag här det första talet 1 0 1 0 1 i bas 2. Och så tittar vi här. Ja, jag har ju ett 16-tal här. 16. Inga 8-tal. Men jag har ett 4-tal. 16 plus 4. Nu är uppe i 20. Inga 2-tal. Och sen har jag ett 1-tal. Så det där blir i våra talsystem 21. Ja. Det var det binära talsystemet. Jag går inte in mer på det än så. Men vi kan titta på ytterligare en. Säg att vi skulle ha en hand bara. 5 fingrar.
Och så kan vi bygga upp den här tabellen så att ni förstår att man kan räkna i vilken bas som helst. Ja, om man räknar i bas 5, vad har man för siffror då? Jo, man måste ha den här nollan igen. Så jag har siffran 0. Jag har siffran 1, 2, 3 och 4. Om du tittar nu så ser du att jag har 5 siffror. Men jag har inte siffran 5. Men jag har 5 siffror och det är just den här nollan som är otroligt viktig. Däremot kan jag skriva, det så här, 5 upphöjt till 0 i min tabell. Men även om inte 5 finns. Och någonting upphöjt till 0 var alltid 1. Så här har jag alltså ental. Och i tiotalssystemet så blir nästa hopp 10 gånger mer tiotal. Och i det binära systemet så blir nästa hopp 2 gånger mer. Alltså tvåtal. Vad tror ni att det blir här? Ja, det blir ju 5 gånger mer. Och då skriver jag det som 5 upphöjt till 1. Och det är värt 5. Så här kommer femtal. Och nästa steg då, ja, det blir ytterligare 5 gånger mer. Alltså 5 upphöjt till 2. Som är 5 gånger 5. Som är 25. Så här har vi 25 tal. Om det går att läsa. Vi har femtal, ental och 25 tal. Nej, det går inte att läsa. Jag suddar ut det. Skriver vi om det. Ental, femtal och 25-tal. Så varje hopp här är 5 mer. Gånger 5. Och här 5 gånger 5. Och så kan man fortsätta då. 5 gånger 25. Då kommer 125-tal sen. Jaha, vad ska vi skriva för något tal då? Ja, vi håller oss under 25. Vi kan väl göra något lurigt då. Vi kan skriva 24 till exempel. 24 i vårat talsystem som är bas 10. Hur skulle det se ut i femtalssystemet? Ja, jag har ju de här siffrorna här uppe. Ja, då kanske någon tänker, men då är det bara att skriva 24. Nej, det är inte så enkelt. Det är kanske dumt att jag börjar med det. Men okej, vi tittar. Vi ska försöka komma så nära 24 som möjligt i det här systemet. Och 25 är för mycket så jag måste sätta den här i femtal. Och för att komma så nära som möjligt behöver jag 4 stycken femtal. Och jag har siffran 4. Nu är jag uppe i, det här är alltså värt 4 stycken femtal, det är värt 20. Och sen ska jag ha 4 till. Ja, det måste vara ental, 4 ental. Så i bas 5... så blir det där värt 44. Ja, den kanske var lite väl svår direkt. Vi tar någon enklare då. Vi tar 15. 15 i vårt system. Hur skriver jag det? Jag har ju inte siffran 5. Ja. Ja, femtal igen och kan komma så nära den som möjligt. Och jag har siffran 3, så 3 stycken femtal. Och 0 stycken ental. Så i bas 5 så är det 30. Blir ni förvirrade nu? Varför är det 30? Jo, för 3 stycken femtal, det är värt 3 gånger 5, alltså 15. Precis som om du har 2 tiotal så är det värt 2 gånger 10 20. Så är 3 femtal värt 15. Och då har jag ju 15. Så då kan jag sätta 0 på entalens plats. Det sista vi gör i den här videon är att jag skriver den här så ska vi lista ut vad det är i vårt system. Jag kan till exempel skriva, jag skriver något riktigt stort här. Vi har ju 4. Så jag sätter en 4 där. Och så 4 har vi. Vi sätter den här 4 här.
och 4 där. Nu får vi räkna mycket här. Vi räknar här så ser vi vad det blir. Okej, då tittar vi 25-tal. Vi har 4 stycken 25-tal. Så det blir 4 gånger 25 som är 100. Så det här är värt 100. Och sen har vi 4 stycken 5-tal. Alltså 4 gånger 5. Det är värt 20. Så nu är vi uppe i plus 20, 120. Och slutligen så har vi det här entalens plats. Vi har 4 sådana. 4 gånger 1, 4. Så plus 4. Så talet i vårt system 124 är, skrivet i vårt system här, är värt, eller skrivs som 444 i bas 5. Har man en sån här tabell så är det otroligt enkelt att räkna olika bassystem. Och när ni bygger en sån här tabell, går jag tillbaka till det som är viktigt här. När ni bygger en sån här tabell, då är det viktiga det här, alltså potensen, att ni har 5 uppe till 0, det är alltid ental. Oavsett vilket talsystem ni har så är det alltid värt 1 här. Fast i ett, till exempel 3, bas 3 har ni bara 3 siffror. 0, 1, 2 och så vidare. Så det får man tänka på. Att man kan inte skriva 3 som siffran 3 i bas 3, utan får man skriva på ett annat sätt. Men alltid värt 1 här. Och sen blir nästa då en potens med den basen som man har. Så om vi har 3 tal så blir det 3 upphöjt till 1, alltså 3. Så det kommer 3 tal sen. Och efter det så är det 3 upphöjt till 2 som är 3 gånger 3, alltså 9 tal. Men om man bygger upp en sån här tabell så är det inga problem att räkna med olika baser. Och eftersom det ser ut på samma sätt så är det en väldigt bra övning att göra för att förstå vårt eget talsystem. Och det var det jag ville visa med den här filmen. Jag hoppas att det var till någon hjälp, att det inte gick för fort och att ja, det var begripligt. Tack ska ni ha.